Hola. Det är inte meningen att utseendet ska betyda så mycket. Jag vill ha en bulli. De gör alltid någon slags miner så här, på reklamerna. Som om de får någon slags... Jag ska inte säga o-ordet, men... Någon slags njutning av det snuskiga slaget. Och jag känner som inte anledning. För det är ju som inte... Det är ju som kallt och kladdigt. Och det är inte direkt mitt element. Jag vill bli Mr. Universe för att jag hatar hat och krig och fetma. Fy fan. I'm so effektiv. Du är smart och intelligent och vi behöver inte dem. Vi behöver mig, vi behöver inte dem. Sitt på mitt huvud, sitt på mitt huvud. Och ja, precis där. Höger, mitten, väster, höger, mitten, väster. Mina glasögon. Inomhusblås. Ta med naturen in, jag menar, vad är den där ute när den kan vara inne med oss och mysa? Tramp, tramp. Gud vad skönt. Nej, inte så. Nej. Nej. Vindarna vänder bort mot nya världar. Okej. Ja, fast mer K-gay. Han är gay, åh fy fan! Bort bilden i mitt huvud, helvete! Det är hormonerna nu när han är tonåring. Hörru du! Ingen produktplacering här inne. Men vadå? I'm loving it. Oj, du är tillbaka! Va? Vem? Du, Adolf! Min gamla slöjdfruka. Nej, Hitler! Nazistsvin! Här står jag och har det bra och så sen kommer han. Ja, så kan det gå. Nu har vi bevis på det. Du är ängen. Och så var det när man var liten och oerfaren och inte kunde säga emot. Och det är stunder som dessa som jag blir avundsjuk på er tjejer också. För ni kan ju bara komma med ett... Men då spröker jag ju lingon om veckan. Men gud Lisa, är du okej? Okay? Vet du vad? Jag går och hämtar lite tamponger jag har i bilen. Och William! Det är bara att du reser dig igen. För jag reser mig igen. Men William, har du gjort? Nej, jag skär mig bara på den här jävla engångsrökhyven. Ha? Den går fan inte att hantera. Nej William, det där gjorde du med flit. Va? Nej. Du är deprimerad, eller hur? Nej. Sluta titta på mig sådär, mamma. Men sluta, mamma. Om jag skulle skära mig så skulle jag fan inte göra det på överläppen. If you would be broken. Det betyder hej på isländska. Nej, inte William. Jag skulle vilja ha det här jobbet för jag är väldigt rak av mig. Och då existerade två sidor av mig. Tackar. Tack, det känns bra. Nej, men det var snällt av dig att komma fram och se det här. Det var bra gjort. Det... Hey soul sister, you can call me. Jag beundrar det starkt. Bra. Du. Var det något mer eller? Hej då. Hej då. Kram, kram. Jag vet att ni älskar mig. Nej, det gör ni inte. Jag är ensam och förtryckt och jag har inga vänner. Men ha det bra, mina vänner. Puss.